mörkaste vintern på länge och kanske också den farligaste. Enligt Vägverket finns risk för snöhalka på många håll i södra Sverige och ishalka i de sydligaste landskapen. Ja, snövädret som i natt drog in över landet har lett till stora problem. I Småland drar man nu bort snö från en helikopter. Jag är kung över vägarna. Jag är kung över vägarna. Jag är kung.